fortsätter lite grann med Borderlands 2. I 1,5 timme. Är min tanke. Starta timern innan jag glömmer bort det. Så kör vi på. Jaha, det var flera ställen. Ja, vi ska ju plocka upp ett enda. Jaha. Går att få någon full damage, det är det jag undrar. Nu lär ju allting vara spawnat igen. Amazing, ifall den där är nära. Går att byta vapen mitt i. Ah, det stod där. Come out wherever you are. Handic recoil. Mr. Shotgun måste jag ha. Det är en... en trophy. Typ döda typ 750. Dumdristigt. Jag gjorde om det där misstaget. Man vill liksom hålla in knappen för att plocka på sig så mycket som möjligt. Men gör man det på ett vapen, då equippar man vapnet. Inte riktigt vad jag hade i åtanke. Save point där.
kanske man säkert kan åka tillbaka. You like that? Åka tillbaka och skjuta på dem. Nej, jag ska inte smasha dig. Jag trodde att jag skulle hitta ett liv vid det här laget, men det gick ju dåligt. Lite liv som vi lever i. Recon reduction accuracy. Ja. Betyder att det finns fyra ställen eller är det? Vi går in hit i alla fall. Vi rensar här inne. Så blir vi kanske level 5 här inne. Det är då jag tror man börjar få grejer. Jag har inte valt om jag ska köra gorilla. Eller survival. Survival tror jag. Den där skölden låter ju väldigt nice.
ready for more! Survival jag vill ha i alla fall. Ingen om här. Not quite dead. Vi har en trofé. You have earned skill points. Skill points allow you to customize your character with additional skills and specialization. Spare skill point now to unlock your action skill, the Saber Turret. Äntligen. And the one to deploy. Så är nästa här. Jag ska köra på den. Täcka kartan kan vara bra. Say hello, darling. Thanks, honey. Thank you.
flygande. Dödar och få XP i alla fall. Det känns ju bra. What's badness points? Fire rate. Känns som att de ska dit först och sen hit. Det springer åt andra hållet. Jag kollar en liten guide att de brukar säga att man är runt typ 32, level 32 när man klarar ut spelet första gången. Det är en bit kvar till level 32. Nej, det ser ut som en kista. Och en save point. Men, pick up the money. Vi fortsätter. Save. Visst.
Så gör jag om det där felet igen. Find Billmong riding midget. Drop unwanted items. Okay. Sju. Ja, räknas de där då? Det billigaste. Thank you.
Vart är det? Symbiotic relationship. Two deadly creatures cooperating to survive this harsh environment. Also, the mission looks like a little human backpack, but that's funny. You fellas meet the missus? Recon reduction. Shield recharge delay. Dessutom. Frey har en, är inte en. That was cool. Stationen här. Big guy coming. Hurry out. Hej. Hej. Hej.
level up. Den tar jag gärna. Sheets. Ah, just det, de är inte gamla.
One challenge down. Get on your goddamn knees. Let's just get this out of the way. Yes, most of my merchandise was ripped from the hands of dead adventurers. Okay. Murdering you is gonna feel so right! Get on your goddamn knees! Today, they're human. Det finns en liksom ingen trappa eller stege dit. You better goddamn scream for me. Det är så nära jag kom. Dropping sentry! Get back! Ah, this man. I'm so get ready to feel my fingers in your eyeballs! I'll crack your skull, you lucky bastard! Fracas was most helpful to my studies on Bullymong social structures. Return to the bounty board at your earliest convenience. Alltså jag vill ju sånt dit och få min lot. Dåligt att få min lot. Här har vi någonting. Jag inte ser någonting. Varför inte det funkar till exempel? Är det någon knapp här inne jag missat?
verkar som att det är upptäckt. Jag kan gå hit bort och upptäcka mer. Ja, jag springer till rätt håll. Jag har varit lite orolig där. Det kanske var på ett fel håll. Men ja, vi utforskar åt andra hållet. Explore. Ah, ni har kommit tillbaka. Sentry gun prime! Auto guns chewing them up! Vänta på den här. Vill du ha något så? Autogun deploy! Den funkar från alla. Okay. Something irredeemably stupid with it, like make a mohawk out of it or something. Let me sweeten the deal. If you bring me the fur, I shall give you one of my finest sniper rifles. I don't want sniper rifle. Oh.
väldigt långt bort. De borde ha gått in och tagit. Save pointen här. Men lastat på med några konstigheter. Jag har inte kollat hela kartan här. Frågan är dock om man åker in hit igen. Mer sköld, snabbare health. Det tar jag gärna. Nej. Reload or heal recharge. Lower your health. Ja. Den där nog blir nästa. It's killing
Killing time! Discovered ice flows. Okay, we will eat. Kanten. Save point. I missed you. Mr. Badass, I found no flesh on. Accuracy. Reload speed to the alarm. Det ser ut som jag har upptäckt hela kartan nu. Finns det inga skuggiga partier? Konstig granat, jag förstår inte på dem. Ja,
tar jag mig i land. Jag sönder sådana där. Nej, vi ska inte. Vi ska hit. Är jag full? Nej. Åh nej. Oops. Take this. Thanks, honey. Två badass, jag vet inte hur mycket. Missa. Blå var de också. Springer vi runt här igen? Det är så fortfarande lite jobbigt att möta. Let her mow you down. So.
pistol. Känns som jag har fastnat där. Farligt. Ja. Nej, men vi ska väl försöka ta oss tillbaka. Så. Back to town. Say hello, beautiful. Newsflash, bitches. Turrets kill. Oh. Thank you so much. Nu springer vi upp igen. Hey, Mohawk baby! Woo!
decision, minion! You gave the third to Claptrap. Suppose I can't blame you. The lure of a shotgun is not easily resisted. No hard feelings, chum. Exemplary! Just det, badass ranks. Jag kan alltid bort dem. Killar med grenades. Merv grenades. Okej, det är någon sorts merv grenade jag har. Killing him is a knight. Kill marauders. Okej, så jag har bara en mission kvar nu då. Jag kan ju fixa det här först. Bitch.
Så. För sent, men nu vet jag om att du är där, så att... Den med min granat. Oj. Ska in här. Här. Tack. Okej, väl, ja. Det sämsta jag har är 27.
släppte man just nu 30. Droppade ingen roligare än så. Minion! Your master needs help! Så får det fanns en toalett här. Hej, hej, hej. Vi kommer, vi kommer. Ragged, fragged, locked gate. Ooh, idea! Minion, get on that cannon. Just blast this gate down. But don't do it until I'm out of the way. Understand? If you shot the gate now, that could cause serious damage to me. So don't do that. I'm just standing here to show you the area you should shoot after I move away. Which I will, once I'm totally convinced you understand the instructions that I'm relaying to you. Do you understand? Undrar om han någonsin kommer att gå därifrån. But just stick with me, okay? Look, when it's okay for you to shoot this gate with the cannon, I'll say something like, shoot the gate with the cannon now! But that was just a test, right? You didn't shoot the gate when I said that, which was good. Shoot the gate with the cannon now! Also another test. You're doing me proud, minion. Actually, I'm getting bored. Just shut the gate now for realsies. Kanske. Nej, nu verkar det. Verkar det ha tagit slut. Just det, var inte någon grej jag tog upp någon. Cosmetic typ. Tydligen inte. Mm, 42 är det. Billigaste vi har just nu. Explains why his men are currently beating the crap out of me, right, guys? Shut up! Okay,
Say hello, darling. You're heating up, baby. Egentligen inte för mycket kistor, men... Det tar sån tid. Mera currency. Hade jag en till? Jo, det hade jag. Nej. Fire rate, kanske. Melee damage är inte så... Grenade damage... Ja. Heal capacity, ja. Vi kör en fire rate. Det är inte. Captain Flint again. Asking if anyone seen my Claptrap unit. Little bastard escaped a few months back. I've had to use Heaton as my backup torture doll. En säljstation där. Och en fin kista. Två saker som är värda typ 60. And the sound of Heaton screaming for his life, it will be too soon. Oh, God, Ray! See you again at 235!
You fellas meet the missus? Turret, what would I do without pre-recorded messages on alone? Yes! Well, I've got a great answer for you. A red hot poker to the eye! Heating up, baby! Is that right, Claptrap? It was just a question, Mr. Flint! That's Captain Flint to you! Ser ju S-et, men... Vart är det? Där. Lurat. Vart var toan? Var den här? Nej, min är mer värd. Så vi gör klart det uppdraget och sen går vi och sover. Stor. Åh, vad är det där? För det svåraste kan pull the trigger. Okej. Thank you.
my girlfriend? Kom igen, Katre, kom igen! Det är en bra sätt att se vart man har varit. Thanks!
cute dock. You fellas meet the missus? Trophy. Okay, vad har vi? Values är hur denna funkar. Take your time, old pal. Standing on immobile platforms is what a vibe. I ascend! Boss fight. Yes. Come on out, Flip! Your claptrap unit has returned! It's a new torture dolls, boys! Let's turn up the heat! Captain Flint, burn, baby, burn. Let's go. Oh, speakers! I'm so sorry, Captain Flint, sir! Please, don't burn me again! Extremt konstigt vapen. Reserve Grenadier. Why? What the hell?
exactly what I'm going to want to say. Something blue. Over here! All right, now we've just got to get to my ship. Pretty goodies. Han är inte mitt. Där. Någonting att vinna mot. Just det, badass. Critical hit damage. Den tar jag gärna. There she is! Me mighty vessel! Lower her into the water, you salty dog! Nu det här är en trofé. And now to set sail for sanctuary. Dragon Slayer. Let us set sail. Go to the sanctuary. Nu är det bara att trycka här eller? Borde det vara en autosave här kan man tycka. Scars. The ladies will take one look at these uggos and BAM!
så texten inte riktigt hänger med. Streamers. Spelet. Vi nöjer oss här. Tagit oss en bit in. Så. Fortsätter igen någon annan kväll. Tack för att ni tittat. Godnatt på er. Ciao.